Sofie Lundberg också. Sofie Lundberg är bra om vi tar, tror jag, spetsen. Ja, det är Sofia med Oskar på den andra platsen. Kommer Oskar upp i ledning. Oj, vad hon fortsatt åker. Herregud, vad han åker, Oskar Andersson. Han håller bara ner och klarar också Arne Lindman finsvängen där borta och tar ledningen. Och då ska vi se alternativet. Ta väl då Fredrik Isaksson och även Amander som det ser ut. Ja, och det gör också då Lina Larsson som blir kvar en stund på startplattan när det går. Simon Tiger då på tredje plats. Tar i markeringarna där nere ordentligt som vi ser. Och där har Sofia Lundberg bekymmer, bromsar och måste backa. Och det gör hon där och det är alldeles för fort in i svängen. Sen är det jättetufft där borta. Simon Tiger snurrar runt och det är många inblandade där. Men en del kommer vidare och inte Simon. Och se Sofia Lundberg in i alternativet. Och det är klar ledning Oskar. Vi har då Amander med och slåss med Fredrik Isaksson om andra platsen. Oj, vad yvigt man åker nu. Nu är det sladdar till höger och till vänster. Det är så härliga tid. Men det är Fredrik Isaksson som tar andra platsen då. Och så har vi Amander som kommer på ett innerspår. Han på andra platsen. Sen kommer Sofia Lundberg då. Och vi också uppe på ett tredje. Ja, hon har ett bättre spår där. Men han ger sig inte Isaksson. Och han slår ordentligt in i sandvallen. Och där blir han kvar, tror jag. Simon Tiger har också bekymmer som vi ser, men han kommer vidare och kommer att få en placering. Visst får han det, för nu har vi Isaksson på sidan av banan. Och med två varv kvar, Oskar Andersson. Han ligger hem i den finalen som vi ser. Han vann just nu tvåa, Sofia Lundberg trea. Vi har Lina Larsson då på en fjärde plats. Och femma just nu, Simon Tiger då. Han går alldeles strax ut på sitt sista varv. Helt överlägsen som vi ser är han i denna A-final. Och han vinner också Lightbeats Folkets Cup. Jag kan inte tänka mig annat. Det skulle räknas ihop, men han har ju sånt försprång. Amander är tvåa, Sofia på en fin tredje plats. Lina Larsson då fyra, Simon Tiger femma. Och på sjätte plats hamnar då Fredrik Isaksson. Har han bekymmer, Oskar Andersson? Det ser ut så. Ja, nu kommer han igång igen. Han låg och rullade sakta, sakta där. Är det för att han ska vänta in de övriga? Men det vinner han. Vi ger honom applåder. Segare i finalen här i Älvsbyn. Oskar Andersson. Tillika segare totalt. Om inte jag är utan cyklar så tror jag att han har så mycket poäng som det räcker för honom. Fin tvåa. Alexander Andersson har kommit via B-finalen. Och fin tredje plats för Sofia Lundberg också. Och Lina Larsson kommer att bli fyra. I sin Volvo 740 och på femte plats Simon Tiger då ifrån Kalix Motorklubb på en femte plats. Ska vi bärga Fredrik Isaksson där borta innan vi då släpper iväg dagens sista final och det är herrarnas A-final.